Ja, sista föreläsningen i kursen, föreläsning 7, och det blir bara lite kort här idag. Någon enstaka ny sak, eller ny rättare sagt, ska prata lite runt omkring moduler. Vidare så kommer jag introducera den sista examinationsuppgiften också. Och lite kort bara prata om och visa vad är det för någonting som är på gång i de nya standarderna. Egentligen, och det är kanske inte så där superintressant exakt till punkt och pricka vad det är på gång i dem, utan kanske snarare den approachen som man har beträffande förändringen och utvecklingen av JavaScript som har blivit ändrat sedan den senaste jättestora uppdateringen. Men vi ska väl kika lite närmare på hur man organiserar sin kod, och det här det är ju ingenting nytt, det har jag sysslat med egentligen sedan första veckan i kursen. Varför ska man då organisera koden då på olika sätt? Ja, det är precis som det står här, det ska vara lätt att läsa koden då. Koden ska vara lätt att förstå dessutom. Och är den lätt att läsa och den lätt att förstå, blir det lätt att underhålla den också. Och nu har ni i den här kursen suttit ensamma i princip och utvecklat, va? Men jag menar, det är knappast så det kommer att se ut när ni är ute i ett yrkesverksamma liv sen, för då kommer ni sitta i grupper och utveckla kod. Så därför måste man kunna samarbeta kring koden också. Och då är det viktigt att man organiserar den här då. Och lätt att läsa, lätt att förstå, ja, lätt att underhålla. Men det är inte helt ovanligt att det är kanske som så att man har skrivit eller någon har skrivit kod som man går in i är tvungen kanske 10 år senare för att förändra på något sätt. Och är den koden slukt skriven så den är jättesvår att förstå, vem vågar gå in och ändra i den då? Då väljer man helt och hållet att skriva ny kod istället ofta. Så det där är inte så himla bra. Så jag menar, det här med att organisera koden och göra det på ett schysst och bra sätt och skriva koden på ett bra sätt dessutom också, det är jätteviktigt då. Och det första sättet som egentligen börjar med att organisera vår kod då, så våra satser då, att vi börjar skriva dem i funktioner då. Och där vi jobbar då med funktioner och variabler. Stoppar vi in de där egendefinierade typer, så kallas det metoder och egenskaper i slutändan då. Och då använder vi oss av den här constructor prototype pattern. Och de egendefinierade typerna har en du gör stoppat in i det som kallas moduler. Jag har kanske inte talat om exakt att det är moduler som ni håller på att skriva er kod i, men det har ni gjort ända sedan den första övningsuppgiften och första examinationsuppgiften. Så moduler, det är det vi ska titta lite närmare på. Det är egentligen den pusselbiten som saknas nu då för att ni ska kunna genomföra egentligen då den sista examinationsuppgiften. För där ska ni ta och organisera er kod, inte bara i funktioner, egendefinierade typer, utan ni ska också göra det i form av moduler. Och då är det rätt så bra om man vet vad en modul är då, rent formellt då. Så vad är då en modul då när vi pratar begreppet modul i JavaScript då? I princip kan man säga som så, det är en vanlig fil som innehåller JavaScript-kod i form av funktioner och kanske egendefinierade typer. Och att de här kan då funktionerna i den här filen då kan användas på ett säkert sätt. Och då menar jag liksom inte säkert egentligen ur ett säkerhetsperspektiv, utan snarare ur en, ja, så att det inte blir kolliderat med befintlig kod. Jag menar, det kan ju finnas funktioner som heter exakt samma sak, men det gör ingenting så länge de ligger i olika moduler till exempel. Och så, varför ska man då plocka in det här och göra det här i moduler då? Ja, vi ska försöka skriva så korta funktioner egentligen som möjligt. Då blir de lätta att förstå, då blir de lättare att debugga om det nu skulle visa sig att det är något fel i dem. De blir lättare för oss att använda och återanvända på olika sätt. Och ju kortare kodavsnitt vi har som inte gör så mycket, desto enklare blir de att testa också dessutom.
Och när någonting enkelt att förstå och det är givande att göra saker och ting med det, så okej, okay, då återanvänder vi det också gärna på ett bättre sätt också dessutom. Och det här med moduler i JavaScript då, ja, det här först blivit faktiskt standardiserat i och med ECMAScript 2015, så den standard som vi kör efter nu då, den stödjer just moduler. Problemet är att det finns inga webbläsare, Node.js som vi andas av den här kursen för att exekvera JavaScript-koden, stödjer det inte. Inte exakt så som det ser ut som standarden. Så därför kommer jag väl kanske bara visa att okej, okay, man kan nog göra de här sakerna enligt standarden, men det är ingen som har implementerat det riktigt än, va? Och det som jag ska prata om är det på det viset som man gör det i Node.js. Om jag inte kommer ihåg helt fel här i klientbaserad webbprogrammering nu, den kursen som ni ska läsa i kommande läsperiod, där kommer ni ju inte använda Node.js eftersom ja, det kör vi på servern, Node.js. Utan ni kommer göra det här en webbklient av något slag, va? En webbläsare, och då kommer ni använda någonting som heter Browserify, har jag för mig. Och vill Johan springa ut här som sitter i kontrollrummet här och slår mig i huvudet om jag ljuger för mycket. Men jag får med i alla fall som helst att det är Browserify som ni kommer att använda. Och det påminner väldigt mycket om hur det ser ut. Modulhanteringen i Node.js. Så vi kommer inte att göra det här enligt standarden i ECMAScripten. ECMAScript-standarden 2015. Så, vad är en modul då? Ja, det är ju lite kod som på något sätt hänger ihop egentligen. Då behöver det inte vara en egen definierad typ, utan det kan vara en grupp med funktioner helt enkelt som ungefär gör liknande saker. Då kan man välja att gruppera ihop det där i en modul. Så om jag nu ska ta i source-katalogen här, ta och skapa en ny fil här nu då, JavaScript-file. Och den skulle väl heta greeting där, står det väl i kommentaren, så gör vi väl det så. Jag har tre funktioner här. Ser ni? Ja, det blir lite värre för dem som sitter på distans då. Så. Tre funktioner som tar och ligger i den här filen greetings.js. Okej, här var mina tre funktioner. Och vill jag exekvera någon av de här så är det väl say hello in Swedish. Så kan jag väl ta då. Let result tilldelas den. Console.log. Så då tar vi anropa en av de här funktionerna som jag har nu. Och nu skriver, har jag skrivit all kod här i den här filen som heter greetings.js. Här. Och den här kan vi väl utan problem köra också dessutom och utkommer det. Hej! Okej, oftast så har vi ju en fil som heter app här nu då. Nu vill jag ju kunna anropa den här say hello då, in Swedish. Så jag vill alltså kunna anropa den här koden say hello in Swedish. Hur ska vi kunna få det här att fungera egentligen? Den är ju inte definierad här. Hur som helst i alla fall, i en fil där kan vi placera funktioner, typer som hänger ihop på det ena eller andra sättet. Då. Men vi har de finns bara tillgängliga inuti den här filen då, så att säga. De finns inte tillgängliga utanför dem. Och för att vi ska kunna göra dem tillgängliga utanför dem måste vi exportera dem här.
så att vi synliggör dem utanför filen som de är deklarerade i. Och när vi väl har exporterat ut dem, då kan vi de JavaScript-filerna som vill använda sig av de här funktionerna importera dem där till dem. Så det är två saker vi måste lära oss för att kunna fixa det här med moduler som vi jobbar med i Node.js. Vi måste exportera dem och vi måste importera dem. Och det har ni väl kanske lagt märke till några gånger, att längst ner i många av filerna som ni har jobbat med i övningsuppgifterna så finns det ett kommando module exports. Och det är just den syntaxen här som vi använder oss av när vi vill ifrån Node.js då exportera ut en eller flera funktioner eller en typ. Så för att vi ska kunna ta och fixa till det här med att exportera funktioner härifrån. Okej, så är jag tvungen att slänga på module exports. Och sen så skulle jag kunna ge den här vilket namn som helst. Foo är lika med say hello in English till exempel. Då kommer jag ju exportera ut då den här funktionen. Lägg märke till att det inte finns några parenteser efter namnet här. Utan nu är jag bara intresserad av att peka ut vilken funktion som namnet foo ska kopplas till. Men det här är ju inget bra sätt riktigt att göra det på. Men det är fullt möjligt att göra det. Utan man brukar använda sig av samma namn. Så har jag en funktion som heter say hello in English och jag vill exportera ut den, så skriver jag samma funktionsnamn här också. Jag behöver inte nödvändigtvis begränsa mig till att exportera ut bara en enda funktion. Jag kan ju såklart exportera ut flera. Oj. Så har vi exporterat ut då två av de tre funktionerna här. Vi ska nöja oss med det där. Det här innebär att den ena funktionen här nu då, say hello in Swedish, inte kommer vara synlig utanför den här modulen, utanför filen greetings.js. Medan say hello in English respektive say hello in Spanish kommer vara synliga. Så på sätt och vis kan vi då uttrycka nämligen som så då att say hello in Swedish, den är privat inuti modulen. Den är inte liksom tillgänglig utanför den här modulen. Så vi kan alltså skriva många funktioner men inte alla funktioner som vi behöver exportera ut. Då kan man undra här lite om till exempel say hello in English, kan den använda sig av funktioner som inte har blivit exporterade? Ja, det kan jag göra. Så say hello in English och say hello in Spanish, de skulle kunna anropa funktionen say hello in Swedish och det kommer att fungera. Nu är vi nöjda oss med att exportera ut dem där i alla fall på det sättet. Sen behöver man inte skriva exakt på det viset som jag skrev där, va? Utan man kan ju direkt alltså skriva module.exports. Och så namnet på det. Va? Så det är helt okej att göra på det viset. Ett annat sätt att göra det på det är att man skapar ett objekt. Och sen så talar man om vilka funktioner det är som ska exporteras. Vilket sätt ni gör det här på har inga synpunkter på, men var konsekventa.
Det tydligaste sättet att göra det här på, det, ja, det tycker jag nog är i det här fallet, som det första som jag visade. Nämligen där jag har mina funktioner ett gäng och sen så lite längre ner i koden så bestämmer jag och talar om att de här kommer att exporteras. Just i det här fallet med tre funktioner kanske inte det är någon större skillnad att skriva på det här viset. Eller det här sättet att göra det på. Men tänk er om jag nu har en fil som innehåller betydligt fler funktioner. 30-40 funktioner kanske eller någonting sånt där. Om man nu av olyckshändelse råkar skriva en fil som innehåller så många funktioner. Då kan det vara jobbigt att leta sig igenom och hitta alla funktioner som har blivit exporterade. Va? Så därför kan det vara smart att samla dem på ett och samma ställe. Men det finns flera olika sätt som man kan då exportera ut en Node.js-modul. Jobbar vi med andra ramverk som Browserify eller vi jobbar med ECMAScript-standarden så ser det lite annorlunda ut, men principen är densamma. Man måste exportera ut en funktion från en modul för att den ska vara synlig. Sen kan vi också exportera ut en typ också. Men då skriver vi inte module.exports.user här, tilldelas user, utan då är det smartare att bara exportera ut typen i sig. Det spelar inte någon större roll egentligen om man skriver på det viset som jag gjort här, eller om man skriver i det bortkommenterade. Det är bara att man får hantera det på lite annorlunda sätt på den som importerar det. Och då blir det lite knöligare där. Det blir tydligare om man väljer att exportera ut en typ genom att tilldela module.exports konstruktorfunktionen. Så vi ska ta och skapa den här då. Filen också då. Allt ska ligga i source, så new JavaScript file. Och eftersom den ska innehålla en konstruktorfunktion för en typ som heter user, så väljer jag att namnge den här med user och med stort U, så att man klart och tydligt att det framgår det här att det är en typ som den här är frågan om. Så OK. Så har vi exporterat ut den typen också. Och vill vi importera nu då koden då, hämta in, vi vill använda en modul som vi har skapat, så använder man sig av det reserverade ordet require. Så med hjälp av require kan vi tala om att jag vill använda mig av olika typer av moduler. Och då finns det ett antal olika moduler här. Tre kategorier kan vi nästan kalla det här. Dels så finns det det som man brukar benämna core modules. Alltså sådana moduler som ingår i Node.js. Sen så finns det de modulerna som vi kan ta och installera då. När ni skriver npm install så rasslar det ju till så skapas det ju en katalog som heter npm modules, va? Och den innehåller massa JavaScript-kod. Eller filer snarare med JavaScript-kod. Och så finns det de här modulerna som vi själv skapar då. Så i samtliga de här fallen så använder man require för att få tag i de här modulerna då. Så ska jag då ju hämta in en modul som ligger i samma katalog, så är jag tvungen att skriva .slash
Jag är tvungen alltid att ange den relativa sökvägen till filen som innehåller min modul. Den relativa sökvägen. Så vill jag nu komma åt greetings här nu när jag befinner mig i filen app. Så vill jag komma åt greetings som befinner sig där, så den relativa sökvägen till den här då. Vad är det då? Ja. Const greeting lika med require. Och här så ska jag ta och stavar jag rätt. Här ska jag då ange den relativa sökvägen in i form av en sträng till greeting. Skriver jag bara greeting så här rakt upp och ner. Så försöker den hitta det här bland core modules, alltså de här inbyggda modulerna som finns. Kommer den inte att hitta någon som heter så där. För det finns ingen som heter greeting. Sen kommer den då att gå in och leta bland npm modules. Nu har inte jag kört npm install här. Den kommer ju skapa en katalog här alldeles strax. Du måste uppdatera att du klickar på mappen. Ja, men det gör den inte. Jag tror inte den är färdig på långa vägar. Eller? Jo. Ta lite tid för den att jobba vidare. Då kommer den ju leta efter greeting som finns här. Då. Men här finns det en massa annan dynga. Men inte greetings i alla fall. Så okej okay då, då skulle man inleda med punkt och slash då. Det den gör då när jag skriver punkt och slash, alltså en punkt här i en sökväg, det betyder den aktuella katalogen som man befinner sig i. Och vilken katalog är det? Jo, den katalogen som filen app.js befinner sig i. Det vill säga den här katalogen som heter Playground här. Och här finns det ju inte heller någon fil som heter greeting. Och då ser ni här i WebStorm att det får lite hjälp här, att den, det finns minsann ingenting som heter så här. Så den kan liksom inte hitta den här filen, det är därför det ser ut på det här sättet då. Utan jag måste ju ange den relativa sökvägen till den, och var någonstans finns den då? Jo, den finns ju, under den aktuella katalogen så finns det en som heter source, SRC, och där hittar vi filen, så jag måste slänga till SRC. Och nu går det jättebra för WebStorm att hitta den här filen här. Så vi får lite hjälp här av WebStorm i alla fall. Och hitta och förstå om det är som så att den här filen finns eller inte. Apropå namngivning, kommer en fråga här. Är det inte sant att vissa operativsystem ignorerar versaler gemener i filnamn? Jag ska bara se här.
Okej, vad var frågan här då? Apropå namngivning, det är intressant att vissa operativsystem Windows ignorerar versaler och gemener i filnamn. Det gör den, kan man kanske uttrycka på det viset. Okej, vi fick en fråga här om en funktion A. Typ say hello in English. I filen greetings är beroende av funktionen B, hello in Swedish. Samma fil behöver jag exportera båda funktionerna för att använda funktion A i en annan fil. Nej, det behöver man inte göra. Jag ska visa ett exempel på detta alldeles strax. Nu står det konst här. Det står inte var, det står inte lätt. Men i de flesta exempel som ni kommer att hitta på det här så kommer det säkert att stå var. Men det här är ju ingenting som jag har för avsikt att förändra, utan jag betraktar ju att den här modulen som greeting refererar till här är kopplad till. Den kommer jag inte ändra på. Så därför så väljer jag att ha den konstant. Så då kan jag inte ändra på den. Men jag kan ju använda den i alla fall. Så let result tilldelas greeting dot say hello in English, say hello in Spanish. Det finns ingen say hello in Swedish. För den är inte blivit exporterad. Så det går inte att anropa den. Men say hello in English, det går ju jättebra. Och sen så kan vi väl ta och skriva ut det där. Dessutom. Så, och så där ska det inte vara något problem att köra den, och vi ska få ut hello. Och så var det ju det här med att kan den anropa, kan say hello in English, kan den anropa metoder, funktioner, använda sig av data eller medlemmar som inte blivit exporterade ifrån filen greetings. Och svaret på den frågan är ja, det kan den. Skulle inte det här fungera och göra på det här viset, då skulle jag inte få ut hello och så inom parentes hej, va? Okej. Men det kommer ju ut hello och sen inom parentes hej, trots att den funktionen som returnerar hej inte blivit exporterad. För det är den inte. Den finns inte den här. Den är inte tillgänglig. Så det, den talar om att det här är ju någonting som är helt åt pipan då. Greeting dot say hello Swedish is not a function. För den vet inte om att den, ja, den finns i modulen, för den har inte blivit exporterad. Så vi ser hur man kan använda sig av den här typen då, som heter user. Jag märker till här nu då att jag väljer att kalla den här user med stort U här nu, precis som jag hade namngivit filen, va? Det där har ju alltså klart att göra med att när jag vill instansiera ett objekt, då vill jag bara skriva new user. Sen kan jag ju skicka med lite data här, för jag tog väl hand om det. Name och e-mail, okej. Okay.
Så skapar jag ett objekt här, instansierar ett objekt av typen user och sen presenterar det bara rakt upp och ner för att se så att det där fungerar som det ska. Och ut så får vi ett objekt här då med name och email satt respektive värde som gjordes då i konstruktorfunktionen. Så det går jättebra att exportera ut en, flera funktioner och det går jättebra att exportera ut en typ ifrån en fil, va? Och det som jag vill säga med det här egentligen då, det handlar om att när ni skriver kanske egendefinierade typer, om ni gör det, så välj att ha en egendefinierad typ per fil. Stoppa inte in flera egendefinierade typer i en och samma fil. Gruppera bara funktioner som har någonting med varandra att göra i en modul. Det ska inte vara så spretigt. Det ska inte här finnas saker och ting som har med matteproblem eller matteproblematik att göra, till exempel när det är någonting som säger hej på lite olika språk. Va? Då ska vi lägga mattedelarna i en egen modul såklart. Och på något sätt så ska de ju hänga ihop. Va? De innehållet i en modul. Lite repetition här nu då. När vi tar och importerar kod, vi laddar koden då för att vi ska kunna peka ut en egen modul som man har skrivit, så måste man inleda den med punkt eller punkt punkt. Och punkt punkt betyder katalogen ovanför. Eller om man skriver bara dit ett slash som betyder då roten. För inleder vi inte det på det här sättet med punkt av något slag eller bara slash då, så tror och antar Node.js att det här är en core module eller att den återfinns då i den här katalogen node underscore modules. Så egna moduler måste ni inleda sökvägen till med en punkt slash eller punkt punkt slash eller enbart slash. Jag fick en fråga här. Okej, då tar jag och skapar en fil här nu som heter Welcome som exporterar exakt samma funktioner eller rättare funktionerna som heter exakt samma sak. Ska se om jag förstår. Om man importerar två olika moduler men de använder samma namn för typ eller funktion, går det då att välja olika namn för dem när man importerar dem? Så det går jättebra, såklart. Så skriver jag greeting dots, say hello in English, så kommer den att referera till den funktionen som finns i filen som är den modulen som heter greeting då. Skriver jag welcome dot och sen någonting så refererar den såklart till de funktionerna som exporteras ifrån modulen som heter welcome. Och är det så att vi har en fil som heter another user. Blir det så bra det där? Det blir det inte. Ska vi ta och byta namn på den. Shift F6.
Vi tar och skapar en ny katalog här. Då kommer den här katalogen, demo, att innehålla en JavaScript-fil som heter user, och den innehåller en definition eller en konstruktorfunktion för user, och sen så ska vi ta användaren här nu då i app.js. Jag skulle tro att vad är det här du menade, tro. Var det så du menade, Alexa? Jaha, okej. Det går alldeles utmärkt att göra på det sättet, såklart. Det som man gör här, det är ju alltså att man har ett, i det här fallet, ett alias i princip för den typen som finns deklarerad i vår modul som heter user, som finns i katalogen demo. Så det blir inga konflikter. Det blir säkert. Men som sagt, det är viktigt hur som helst att ni har koll på det här med sökvägen. Och i ert fall när ni kommer jobba med expansionsuppgift 3, där ni kommer praktisera det här, då är det ju så att ni kommer att skriva kod som innebär att ni kommer att använda er av moduler som ni själva skapar, och då är de antingen i katalogen source eller så är det alltså i roten på applikationen i app.js. Men det där kommer vi till lite längre fram när jag ska ta och diskutera examinationsuppgiften. Den har vi berört redan, så den behöver vi inte prata om. Det handlar ju om en egen definierad typ, hur man ska exportera den och hur man bär sig åt när man importerar den. Och det där kan vi ta och börja kika på efter pausen. Så tar vi en paus här på en kvart, så vi kör igång igen vid kvart över. Så innan vi fortsätter så... William gjorde mig lite uppmärksam på en sak som jag själv inte har tänkt på. Jag undrar om ni andra har samma problem, nämligen om ni själva tar och skriver require att det inte fungerar. Då är det bra för man i så fall gå in på file, settings, eller om ni nu kör en Mac så måste ni väl gå in på preferences för att ändra de här inställningarna. Och sen så under Language and Frameworks så hittar ni någonting som heter Node.js and NPM. Då ska det se ut precis som det gör här, nämligen ska finnas en knapp som det står Disable på. Och står det Enable på den, klicka på den knappen så får ni inga problem med Node.js och Require. Så in på settings för applikationen. Under Language and Frameworks hittar ni Node.js and NPM, och sen så enablar ni det helt enkelt så ska allting fungera. Om inte jag minns fel så finns det här i instruktionsfilmerna. Eller så vill jag gärna minnas att det är på det viset, jag kommer inte ihåg. Jaja.
Och nu någonting helt annat. Det är fortfarande lite JavaScript såklart. Det vi ska ta och göra här nu då, det är att vi har en array som innehåller 10 element med värdena 0 till och med 9. Och det som jag vill göra här nu då, det är att fixa till så att den här arrayen då, så att det skapas en array då som innehåller kvadraten på varje element. Alltså 0 upphöjt till 2, 1 upphöjt till 2, 2 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 2 och så vidare va. Och hur löser man en sån sak då? Jo, det kan man ju såklart göra genom att jobba med en for loop där jag i detalj tar om att jag vill gå igenom den här ifrån första indexet till det sista. Och för varje index som jag springer på så ska jag hämta ut värdet därifrån och ta kvadraten på det. Det kan jag då, oj då, det kan jag ta och göra genom att anropa en funktion som heter math.pow. Och sen så skickar jag med en tvåare så blir det upphöjt till 2. Va? Och sen så stoppar jag tillbaks det i en och samma array här. Och när vi kör det här så borde vi ju rimligtvis få ut exakt det vi får ut, nämligen 0, 1, 4, 9, 16 och så vidare. Va? Det är inget märkligt sätt att göra det här på, tycker ni? Eller? Alltså en for loop loopar genom en array. Det traditionella sättet som man gör det här på. Inom JavaScripten så finns det begrepp för det här sättet att programmera. Och det gäller de flesta, det gäller väldigt många andra programspråk också. Man kallar det här att det är imperativt sätt att programmera. Man talar om exakt i detalj hur man gör saker och ting. Sen finns det ett begrepp som en del använder sig av. Som har en lite annorlunda approach till det här och kallas då deklarativ programmering. Och deklarativ programmering, det har jag ju sett flera olika definitioner av egentligen. Men i JavaScript-sammanhang så kan man ju lösa det här problemet också på någonting som man inom JavaScript kallas då på ett deklarativt sätt. Och det är ju inga konstigheter det heller egentligen. Vi tar väl den här arrayen på nytt då. Den är ju sönderskriven här nu och den koden som vi har här, den skriver ju sönder den ursprungliga arrayens värden, så det måste initiera om den där så att du sätter den till just 0 till och med 9 igen va. Men istället för att skriva sönder den så kan jag ju ta och skapa en helt ny array som innehåller värdena va. Och sen ska jag ta och använda mig av en funktion som heter map. Och det som är det deklarativa i sammanhanget här, det är att jag behöver inte bry mig om hur själva iterationen över arrayen går till. Jag behöver inte skriva en for loop här. Utan det enda som jag behöver fokusera på här, det är liksom, vad är det för någonting som ska hända med map egentligen? Och det som man skickar med till map här nu då, det är alltså en anonym funktion. Och den här anonyma funktionen, den kan jag då ta och skicka med ett argument för. Dessutom. Eller rättare sagt, JavaScript kommer göra det här åt mig. Jag behöver bara ta hand om det, så jag behöver skriva in här, det är en parameter. Och den här parametern då, jag kallar den namn då, kort för number, kommer jag få värdena 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9 i tur och ordning. Så det map gör, det är alltså att den loopar igenom arrayen. Och för varje element som den hittar så kommer den att anropa den här anonyma funktionen och skicka med elementets värde. Och det elementets värde kommer då hamna i namn. Så det enda jag behöver fokusera på här egentligen, det är att jag vill ta och returnera.
det värdet som ska skapas då för varje enskilt element. Och det som MAP gör här nu då, det är att den skapar en ny array och lägger till det som jag returnerar för varje element. Så namn kommer jag alltså återigen ha värdena 0, 1, 2, 3 och så vidare upp till och med 9. Så de värdena som kommer att returneras härifrån, det är ju 0 upphöjt till 2, 1 upphöjt till 2, 2 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 2. Så det blir ju 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 72, 81, va? Eller räknar jag rätt där? Ja, skitsamma. Så 64 är det ju. Ja. Ett och samma problem lös på ett imperativt sätt och ett deklarativt sätt. När vi använder oss av maps behöver vi inte fundera på liksom, hur bär jag mig åt för att iterera igenom en samling. En array i det här fallet. Utan det jag kan verkligen fokusera på här, det är vad ska hända med varje elements data. Det är ju några stycken av er som har gjort den andra examinationsuppgiften. Det är väl några stycken av er som har varit i behov av att kopiera kanske och klona en array med referenser. Ja, med map-funktionen så är det ju rätt så snart gjort där. I det här fallet så gör jag bara return med pow här, men jag skulle lika gärna ha valt att anropa en metod, en klon eller någonting sånt där, så är det ju rätt så snart gjort, va? Kan man uttrycka på väldigt kort sätt med hjälp av map. I och med ECMAScript 2015, här, den senaste versionen som är släppt, så kan man uttrycka det här på ett ännu kortare sätt. För det finns nämligen ett alternativt sätt att skriva en anonym funktion på. Och då får man jobba med någonting som heter arrow functions i JavaScript. Och det är väl någonting som när ni kommer att börja läsa än mer eller fortsätta läsa JavaScript-kod kommer att komma i kontakt med. Och framförallt så kommer Johan att plocka upp det och ta upp det noga i den kursen ni ska läsa i nästa läsperiod. Det är väldigt, väldigt vanligt nämligen att man jobbar med det som kallas då arrow function i de sammanhangen som ni kommer att diskutera det här. Men en liten tjuvkik på det då kan vi ju ta. Och egentligen så handlar det bara om att det är ett kort sätt att skriva en anonym funktion på. I andra programspråk så heter inte det här sättet att uttrycka anonyma funktioner för de kallas inte för arrow function där, utan de kallas för lambda-uttryck. Men om man har från andra programspråk så är det, alltså, det här är precis samma sak som lambda-uttryck då. Gör precis samma sak som map, array.map där ovan, bara ett annat sätt att uttrycka det här på. Det kallas då arrow functions. Men ni kan ju se då vad namn är för någonting kopplat till här uppe, och sen så har vi det som ska returneras. Men eftersom det bara är ett enda uttryck här nu då, så behöver jag inte specificera och skriva någon return-sats här. Så ett kort sätt att skriva kod på. Jag skulle ju kunna skriva om det, även det här faktiskt, så att det blir en sån här arrow function. Och namnet arrow function, det kommer väl för att det ser väl ut som en pil, va?
kortare sätt att skriva en anonym funktion på. Sen när det blir enklare att förstå, det handlar ju bara om en vanesak att läsa koden, va? En sak som ni var medvetna om, jag kommer inte gå in på detalj varför det är på det här viset, men sådana här arrow functions, de kan ni inte använda er av när ni skriver prototypfunktioner eller metoder. Och det har att göra med hur this hanteras, men det ska vi inte borra oss ner i varför det beter sig på det viset som det gör. Det enda ni ska veta är att använda inte arrow functions i samband med att ni skriver prototypmetoder, funktioner. Okej då, vad är det som är på gång då? Jag menar, JavaScript fortsätter ju att utvecklas. Och just det här är väl hur ECMAScript stöds av Mozilla. Och då kan vi se här på under rubriken som är ECMAScript 2016 som är nästa version av standarden som är på gång. Och det är inte speciellt så mycket som händer. Till arrayen kommer det någon metod som heter includes. Det är någonting med generators, vad det nu är för någonting. Det kommer ni att få lära er så småningom. Så finns det någon exponentiell operator. Så istället för att använda MathPow och sen två där, så kan man istället ta och skriva två stycken multiplikationstecken, eller ska vi kalla det, stjärnor efter varandra, som betyder upphöjt till istället då. Det är den fantastiska nyheten som finns. I ECMAScript 2016, det är inte speciellt mycket mer. Ja, det är lite med pad end och pad start också. Då ser man lite vad som har kommit in i förslaget till ECMAScript-standarden 2017 också. Man har ändrat approach på det här rätt så mycket, va? Eftersom det är rätt mycket jobb att få igenom sådana här tillägg, förändringar av vad JavaScript stödjer för någonting. Va? Det tar tid för de som jobbar med webbläsare, för de som jobbar med Node.js att implementera alla de här sakerna i sin kod helt enkelt. Så därför har man bestämt sig för att man ska göra en liten annorlunda approach där. Man ska ha släppa i princip en release eller en ny version varje år och ha bara några få saker i varje, va? Så om nu tittar på hur det här såg ut inför den här senaste som finns då, ECMAScript 6 eller ECMAScript 2015 som den officiellt heter, så är det ju en hel del nyheter som dök upp. Ja, det fortsätter. Så det var ett jättestort steg för sådana som är gamla JavaScript-utvecklare för att lära sig att hantera och förstå egentligen de nyheterna som finns i och med den versionen som vi har jobbat med i den här kursen. Och det finns väldigt, väldigt mycket saker som vi inte har överhuvudtaget tagit upp här i den här kursen beträffande hur JavaScript ser ut. Men det där kommer ni ju lära er under resans gång här under utbildningen, utan ni har lärt er grunderna. Men det här kan vara bra att hålla koll på, med andra ord. Vad är det för någonting som händer i språket? Vilka nyheter finns det egentligen? Och sen så måste man vara väl medveten om att det tar tid innan webbläsarna kanske stödjer olika konstruktioner som finns i standarden. Så det är ju liksom inte bara att skriva och jubla. Ja, nu blir det enklare för mig att skriva min kod. Nu kan jag använda den här nya företeelsen som finns definierad i standarden. Ja, är det bara en webbläsare som har implementerat det här och ingen annan, så kanske det är ingen höjd att använda det, va? Utan det där får man ju ha koll på också såklart. Vilka är det som stödjer saker och ting? Och det är ju det som är så viktigt när man tittar på det här i hjälpen, alltså dokumentationen, browser compatibility. Då ser man ju här till exempel att den här, vad det nu var för något jag valde här.
Array of finns det någonting som tydligen heter, va? Då finns det, är det ju bara Chrome och Firefox som stödjer det här. Att Internet Explorer inte stödjer den behöver inte bli så förvånad över kanske. Men inte Opera och framförallt inte Safari. Och det är ju synd om alla som har iPhones då. Om man inte kör Chrome. Så bara för att det finns med i standarden så ska man inte bara köpa det rakt av alltså. Det behöver nödvändigtvis inte stödjas av, av alla webbläsare. Då ska man ju såklart med vara eftertänksam och försiktig med att använda det. Och vill man använda det, okej, då kan man själv kopiera det som står under rubriken Polyfill här. För det är så som den är implementerad. Ja, ja. Nog om det. Den sista examinationsuppgiften, examinationsuppgift 3, 21. Det finns ett repo som ni ska klona, eller rätt sagt, ni ska göra en pull på det där så ni stoppar in det i ert egna. De ska göra en pull på det. De ska hämta det från GitHub och lägga till det till sitt egna repo. Men det är 21 och det förklaras lite vad det här är för någonting. Det här är alltså inte Blackjack. Det påminner väldigt mycket om det, men det är 21. Jag har valt att använda mig av det jämfört med Blackjack eftersom det är något enklare regler runt omkring hur det ska, kan hanteras det här. Ni får ingen kod överhuvudtaget i den här examinationsuppgiften. Ni får ta och skriva precis allt själva. Det finns inte en enda JavaScript-fil genererat. Det finns stommen, ramen för er JavaScript-applikation men inga JavaScript-filer. Utan det som ni ska ta och göra i den här uppgiften, det är ju egentligen att göra allt det som ni har gjort tidigare. Plus det sista målet i kursplanen. Där ni ska analysera problem för att därefter värdera och välja lämplig design samt konstruera lösning i form av program i programspråket JavaScript. Så ni ställs alltså här för inför ett problem. Ni ska analysera, fundera egentligen, hur ska jag ta och lösa det här problemet? Så nu, då får ni hitta på era egna funktioner, era egendefinierade typer. Ja, precis ut efter eget gottfinnande. Och hur bra ni nu då presterar det här, hur bra design ni gör och hur bra ni implementerar den här designen så kommer vi att bedöma er. Inte ut efter U och G som det har varit de tidigare examinationsuppgifterna utan betygsskalan är U, G, VG. Och för att man ska få slutbetyget VG i den här kursen så krävs det då att man såklart har godkänt på de tidigare examinationsuppgifterna samt VG på den här uppgiften då. Är det som så att man tycker sånt här är kul att sitta och koda om man är kvicktänkt och ännu snabbare i fingrarna så kanske man fixar till det här på en eftermiddag eller två. Och då kanske det är som så att man har lite tid över och man vill göra lite utökningar av det här. Visst, det får man gärna göra. Det kan till och med vara som så att det är vettiga utökningar och de är gjorda på ett bra sätt så kanske vi tar det i beaktandet av bedömningen av uppgiften också. Va? Men bara för att man skriver mycket kod och lägger in mycket funktionalitet så behöver det inte innebära att per automatik att man får bedömningen BG utan det där måste vara på, genomfört på ett bra sätt också eller utfört på ett bra sätt. Och det handlar om det är alltså kortspelet 21 så där är en giv och en eller flera spelare. Det är upp till er själva hur många spelare ni vill skapa applikationen för. Det kan ju till exempel vara ett exempel på en utökning nämligen att man tillåter flera spelare än en.
Det finns en massa regler här och det är på ert ansvar att ni implementerar det här så att ni efterföljer de här reglerna. Och som sagt, ni får ta och läsa er till allting och tolka det som står där efter eget gottfinnande för att åstadkomma den koden som krävs för att ja, vi ska kunna göra bedömningen att ja, det fungerar utefter de här stipulerade ramarna som finns här. Det finns inga enhetstester eller tester som vi bara slarvigt kan utkalla det. Det finns alltså inga tester överhuvudtaget till den här examinationsuppgiften. Det har ju funnits till examinationsuppgift 1 och 2. Men de har ju varit väldigt, väldigt hårt styrda. När det står exakt att ni ska ta och skriva en funktion som heter som här, som returnerar ett objekt som ser ut exakt på det här sättet. Eller det ska finnas de här typerna, de här egenskaperna, de här metoderna och så vidare. Och de här olika metoderna och egenskaperna ska returnera de här värdena. Det finns ingenting sånt här överhuvudtaget. Och eftersom inte det finns någonting sånt definierat här så kan vi omöjligtvis skriva tester också. Va? Så några tester kommer ni inte hitta till det här projektet. Det finns ett antal regler som sagt här och det är väl den enda saken som kan vara av intresse här är väl kanske att ett S här kan vara värt 1 eller 14 poäng. Observera, det här är inte blackjack utan det här är spelet 21 där S kan vara värt 14 poäng. Kungen är värd 13, damen 12, en knekt är värd 11 och övriga kort sin valör, va? Men S får man specialhantera då. Så det får antingen vara värt 1 poäng eller 14 poäng. Så då får man väl skriva lite kod som hanterar det här när han ska räkna ut vad handens summa är värd eller vad summan för handen är. Startpunkten i den här applikationen, den ska vara filen app.js som ligger i roten. Det ska inte vara som så att när vi ska provköra era applikationer så måste vi försöka bland alla era filer lista ut vilken av de här är det som applikationen startar i. Utan det ska vara app.js. Det är den som man ska högerklicka på så att säga i WebStorm och välja run och sen ska applikationen köra. That's it. Alla andra filer däremot, de ska ligga i katalogen som heter Source i projektet. Alltså precis på samma sätt som det var uppbyggt här i... det här lilla exemplet som vi körde, där vi har en filen app som finns i roten på applikationen och sen så alla övriga filer ska ligga i Source-katalogen. Och ni ska inte skriva 1000 rader kod eller hur många rader kod det nu behövs för att lösa problemet i app.js utan här ska ni göra require på filer som finns då i eller moduler som finns i katalogen source. Och sen så ska ni ha delat upp det här i flera, va? På något lämpligt sätt. En applikation måste innehålla minst 3 egendefinierade typer som objekt instansieras ifrån. Så ingen funktionell programmering här inte. Utan ni ska ta och skapa egendefinierade typer på det ena eller andra sättet. Poängtera det här extra mycket här nu då. Bilderna som ni ser här nere, det är alltså förslag. Det är ingen lag på att det måste se ut på det här viset. Utan det är bara ett förslag på så att ni kan få en idé om egentligen vad är det för någonting som händer och sker i applikationen här. Så, spelare 1 här får ju den här sekvensen. 6, 7, 2 är summan av dem, det är ju 15 medan given då får 9 och 11. En 9 och en knäckt, va? Och det blir ju 20, då vinner ju given, va? Och så finns det några olika fall här ytterligare, men det räcker på det viset. Jag menar, vi lever i en begränsad värld här nu då när vi bara har konsolen att tillgå egentligen, va?
när vi presenterar våra resultat. Ett vanligt sätt att representera en kortlek där använder en array, det är väl ungefär det tipset som ni får. Sen får ni själva implementera och bestämma det här. Exakt hur ni kan göra saker och ting. Så det är väl bara att kavla upp skjortärmarna och koda på egentligen, va? Deadline det är torsdagen den 27, 7:30. Och så den muntliga examinationen kommer att ligga ute tidigt just torsdag och fredag. Jag kommer att lägga ut tider enbart på fredag till att börja med. Sen så fyller jag väl på med torsdag eftermiddag här. Och sen får vi se vad det tar vägen egentligen, hur många tider som behöver läggas ut. Vi har lite tid också för omexamination som är några veckor längre fram. Det är väl andra veckan i nästa läsperiod om jag inte missminner mig. Examinationsuppgift 2 kommer också ett omexaminationstillfälle. Vi kommer lägga ut ytterligare ett omexaminationstillfälle också för examinationsuppgift 1. Det kommer ut mer information på kursens webbplats angående detta. Det är rätt så tajt med tid mellan de här olika examinationsuppgifterna. Jag brukar försöka att ha bara en enda anmälan igång samtidigt, bara för att ni ska slippa bli förvirrade. Det slipper ni inte i år. Utan jag kommer nog ha ute 3 anmälningar som är öppna. En för examinationsuppgift 1, en för examinationsuppgift 2, en för examinationsuppgift 3. Anmäl er på rätt examination. Och det kommer jag lägga ut här, om inte idag så blir det väl imorgon i alla fall. Oj då, då var jag lite för kvick. Frågan gällde här, har fått en fråga om det finns några krav på privacy och såna här saker. Nej, det finns inga såna saker överhuvudtaget egentligen. Några den typen av krav, utan man får välja att implementera saker och ting precis hur man själv vill. Utan det enda som finns egentligen det är att det ska vara minst 3 egendefinierade typer. Det är det enda kravet egentligen, rent kodmässigt som finns här egentligen. Jag menar det finns ju ett antal objekt så att säga, som man kan identifiera om man ställs och tittar på när någon spelar ett spelet 20 eller kortspelet 21. Jag menar, då kanske det finns ett spelbord, det finns en draghög som vi tar korten ifrån. Det finns väl en spelare och en spelare har väl kanske en hand och handen innehåller spelkort och spelkorten har väl en färg och kanske en valör. Känner ni för att dela upp er lösning i alla de här olika typerna så fine, bra, gör det. Jag har gjort det. För jag tyckte det var roligt. Inte för att det var den bästa lösningen visade sig, men det är ju en helt annan historia. På tal om en helt annan historia så är ni kanske intresserade av att se lösningen då. När den körs. Inte koden, den får ni inte. Så jag menar, svårare än så här är det inte. Liksom S i det här fallet räknas som 14 då. 14 plus 5 det blir ju 19 och bilen är ju tvungen att komma över 19 för att vinna då, va? Så ja, den köper sig tjock här så den blir bastard. Bara en enda spelare, bara en enda spelomgång i gången. Så jag menar, det är mer krav än så har vi inte. Sen så var det rätt vanligt förra året de som gjorde det här, att man hade flera spelare, vi gjorde flera spelomgångar och fick ut statistik på vad som var smart att sluta köpa kort. Alltså varför man ska ju som spelare aldrig behöva bli tjock, va? Var ligger gränsen någonstans då? Ja, gör man en sån här grej och simulerar en miljon spel så kan man få ut lite statistik på sådana här prylar. Och det var de som roade sig med det förra året.
Så det finns rätt så stora möjligheter för er att utöka applikationen om ni så önskar. Men det här är minimikravet som finns. Och värre än så här behöver det inte bli. Så, någonting annat som kan vara värt att säga. Inga frågor jag har missat att svara. Nej. Då står det inte så mycket mer att svara på en sista fråga då. Om man blir sen på inlämningen och gör om examenstillfället, kan man fortfarande få VG? Ja. Frågan var alltså, om jag nu missar ordinarie examinationstillfälle, får jag fortfarande möjligheten att få ett VG på uppgiften? Ja, tyvärr är vi tvungna att säga ja på den frågan. Jag menar, vill det så riktigt illa så kan ni ju ta tre på er liksom och lägga ner fruktansvärt massa tid på att lösa uppgiften och komma tillbaka och få ett VG. Sen att ni inte kommer upp få uppfylla förkunskapskraven i kurser i nästa termin, det är ju en helt annan sak som ni inte får fortsätta era studier. Men man kan alltså få ett betyget VG trots att man missar ordinarie tillfälle. Säger några andra lärare någonting annat i andra kurser så ska ni veta att då bryter de mot lagen. Kan inte neka er chansen till ett högre betyg bara för att man har missat en ordinarie examen. Så står det i paragraferna för mig. Okej. Inte så mycket mer att orda om i det här utan koda på. Handledningstillfällen och sådana här saker. Det finns ju i schemat såklart. Och när det inte finns någonting i schemat så finns vi på, och jag i synnerhet, på Slack och försöker besvara frågor som dyker upp så fort som möjligt. I alla fall under kontorstid. Okej. Tack för idag.